Hejsan! I den här presentationen ska jag prata om Europa och kort om världsdelen gällande klimat, vegetation och natur samt befolkning, ekonomi och näringsliv. Den här presentationen är en del av en kurs där vi pratar om de olika världsdelarna, men just den här presentationen kommer fokusera på Europa. Europa är en liten världsdel gällande yta, men mer än 700 miljoner människor lever i Europa, vilket gör att Europa är en liten världsdel till ytan men har en ganska stor befolkning. Det gör att Europa har en hög befolkningstäthet. Europa är en del av den euroasiska kontinenten. Länder som Ryssland, Kazakstan och Turkiet ligger både i Europa och i Asien geografiskt. Den högsta bergstoppen heter Elbrus. Ryssland, Ukraina, Spanien, Sverige och Frankrike är de största länderna till ytan. I söder, norr och väster finns det hav som gräns. I öster finns en landsgräns mot Asien som går längs med Uralbergen och floden Ural ned genom det Kaspiska havet vidare till Svarta havet och ut till Medelhavet. Om vi tittar på klimat, vegetation och natur så är det så att i norra Europa breder sig stora barrskogar ut. I skogarna lever bland annat älgar, björnar, lodjur, vargar och rovfåglar. Barrskogsområdena i norra Europa kallas för taigan. I östra och västra Europa breder sig vidsträckta slätter ut. Det är till största delen åkermark, men det finns en del områden med lövskog. Den största delen av Europa tillhör den tempererade klimatzonen, men den södra delarna utav Europa längs Medelhavet tillhör den subtropiska zonen och har ett medelhavsklimat. Det är alltså en väldigt stor skillnad på klimatet mellan norra och södra Europa. Befolkningen då? Jo, stora delar av Europa är tätbefolkade, främst Väst- och Centraleuropa. Många människor har till exempel flyttat från östra och södra Europa till Väst- och Nordeuropa för arbete. Befolkningen i Europa växer generellt inte så snabbt. Europa rymmer knappt 10% av jordens befolkning totalt, fördelat på något mer än 7% av jordens landyta. De länder i Europa som är mest folkrika är Ryssland, Tyskland, Storbritannien, Frankrike, Italien och Ukraina. Om vi tittar på ekonomi och näringsliv. Den industriella revolutionen startade i Europa i slutet av 1700-talet. Stora industrier och industriområden byggdes upp i till exempel Ruhrområdet i Tyskland och Midlands i Storbritannien. I dessa områden bor det fortfarande många människor, men idag arbetar de med olika tjänster och serviceyrken istället, som till exempel skolor, handel, restauranger, sjukvård och så vidare. 70% av befolkningen i Europa arbetar med några yrken kring service och tjänster. I länder som inte är fullt lika utvecklade i Europa arbetar flera människor inom jordbrukssektorn. Runt de stora städerna samlas mycket fabriker för både livsmedel och andra konsumtionsvaror. Förr arbetade människorna i fabrikerna, men idag har människorna ersatts av ny teknik och robotar, vilket gör att inte lika många behöver arbeta i industrierna. Samtidigt så samlas många olika andra företag kring städerna. I städer som har högskolor eller universitet så samlas ofta företag som arbetar med till exempel forskning inom läkemedelsindustrin och IT-företag. Och det här är en stor skillnad jämfört med hur det såg ut i Europa för 100 år sedan. Så det man kan säga om ekonomi och näringslivet generellt är att idag arbetar inte lika mycket människor i industrierna, utan man arbetar med andra saker istället inne i städerna. Det var den korta presentationen om Europa.